6220 eller 6320. En patient får en näringslösning genom dropp. Efter x minuter återstår y milliliter av lösningen där y är lika med 200 minus 2x. Y är lika med 200 minus 2x. Vad säger den? X är minuter. Så den minskar 2 millimeter milliliter per minut. Och det är 200 milliliter från början. Betyder det. Så har vi A. Hur många minuter räcker lösningen? Alltså när det finns inga lösningen alls. Det betyder Y är lika med 0. Så har vi 200. Så tar vi 2X är lika med 0. Så adderar vi båda element 2x. Så har vi, den här är 0. Så har vi 2x är lika med 200. Jag bytte bara platsen. Så dividerar vi med 2, dividerar vi med 2. Så får vi x är lika med 100 minuter. Så när det är 100 minuter, då är inga droppar mer. Ingen lösning ännu mer. Ingen lösning. B. Hur många droppar får patient per minut? Därför att en milliliter är lika med 20 droppar. Och vi har 2 milliliter ju. Den droppar 2 milliliter per minut. Så det betyder att det är 2 milliliter per minut. Det måste vara 40 droppar. Ja, patienten får 40 droppar per minut. C, nej det finns ingen C. Ja, 40 droppar per minut.